Martinsson, Bergström. Bergström utmanar Jobonen och returen ligger fri innan den slås undan. Här är Bergströms skott och det är... August Berg gräver loss pucken. Här kommer Trekulja. Berg. Och returen går i mål! För Leksand där borta dyker Daniel Gunnarsson upp och skickar in 1-0 efter 8:45. Gunnarssons sjätte mål för säsongen. Och Leksand gör för sjunde matchen i rad ledningsmålet. Pajanen åker på en rejäl propp av Daniel Bertov. Med en tackling här. På Otto Pajanen. Forsberg. Jonen retur och Jonen med en jätteräddning från Arto Ilomäki. Och ett helt okej powerplay från HV71 som skapar igen för Ivik, för Kato. Kato för Schelin som skjuter ut sidan stolpen. Han var nära att bli målskytt här. Celarik. Ritola. Prövar den där. Så kommer Kato sent in i den situationen. En blockering av Hugo Annefelt med 3:20 kvar. Rivik får fram passning på något konstigt sätt till så småningom Celarik. Annefelt släpper retur och det är tom kasse för Marek Rivik. Det är 2-0 Leksand med 1:26 kvar av den andra perioden. Ja, med pucken. Här kommer Oskar Lang. Kort för Zachrisson. Spelar snett bak. Det är bra! Och det är mål igen av Gunnarsson. Andra för kvällen. 3:50, tredje perioden. Daniel Gunnarsson, 3-0 Leksand. Vinner Leksand de här närkamperna. Kato, Etzelarik. Kato. Oj! Den går igenom Alnefelt för 4-0 Leksand. Matt Kato. Efter 7:27. Kato, Zachrisson, Celarik. Och nu är det 5-0 för Leksand. Peter Celarik i numerärt överläge. Det var femman för kvällen. Trekulja för August Berg och det är helt fritt där. Och det är ytterligare ett mål. Det är 6-0 när Otto Pajanen lämnas helt ensam. Vad händer med HV71?